Om man ser det här och lever i ett förhållande där det är en som missbrukar, vad ska man göra då? Vad har du för råd? Ja, det är svårt. Jag är ju skild. Mm. Min man gick tillbaka och det gamla blev som nytt igen. Det är svårt det där. För att goda råd till yngre personer som hakar på någon kille som super och det är destruktivt. Och det hjälper ju inte alltid att säga gör slut. Mm. Utan man får någonstans lyfta på ett annat sätt. Mm. Eller försöka gå med den människan ett tag. Ta det här, för att jag tror att pressen av att man inte gör slut med någon blir jobbigt, för att man, jag förlorar många väninnor, om man ser tillbaka så har ju man lever så pressat genom att man är så sjuk så att man inte kan göra slut eller sätta stopp, eftersom det är en stark kraft där med medberoende, och sen har man också pressen på samhället och de som tycker att man borde gå efter första smällen. Mm. Och du borde göra det här och så. Så det finns så mycket, så ändå funkar inte man så. Så tar, och för min egen del, när jag ser tillbaka så borde jag ju gått efter första smällen. Det finns de som har en policy, så har jag gärna det. Mm. Men jag vet inte. Mm. Jag försöker väl, idag säger inte jag gör slut. Utan jag försöker ta det från ett annat håll. Mm. Vad säger du då? Gå med och säga jag förstår dig. Eller så. Och sen kanske jag vet att man inte kan ringa. Sen är det väl enkelt om en person gör som man säger på en gång. Vore ju suveränt. Mm. Det är inte så lätt att bryta en relation. Men för att man bör ju göra det. Enligt konstens alla regler. Det skrivs ju böcker om det här. Och mm. handlingsplaner för hur man ska göra. Men det är ju lättare sagt än gjort. Mm. Men en del är... ja, men det är... Det är tufft. Den personen som bryter behöver mycket stöd. Men man kan ju gå under själv.